Vad är det för datum? 11 juli va? Tionde. Nej, tionde. Tionde? Ja. Oj! Nej, jag hann. Han är snabb. Jag har filmat det nu. Ja. Jaha. Ja, det blir bättre kanske än kort. Kan vara kul att kula båda det. Ja, kul att ha med mamma lite. Ska du hjälpa mig lite att ställa upp honom? Nu blev det nog fel här, men... Ja, den är lite... Du håller lite under, lite sådär. Och så där. Så står stilla. Precis, om du kan hålla lite bara då, så jag inte ser, på min sida ser handen så lite så här, fast från ditt håll. Lite grann. Ja. Förmodligen inte så hårt, för då tycker han inte om det, men bara så att han håller upp huvudet lite grann. Nej, man får lite så här lyfta honom på plats. Okay. Där, bra! Utställningsmänniskan här betar lite. Tänkte jag skulle få några bra kort. Ska vi prova att jag får? Så är det svart i och för sig. Vill du ta istället? Ja. Du bara om du trycker ner den här till hälften, ja, så fokuserar den på det som är rutan i mitten. Så vi bara trycka sen. Hoppa, du är lite i vägen. Ja, förlåt. Tänkte jag skulle filma mamman lite också. Är det digital det där också, eller? Nej, det är vanligt om vi ska få många år i skolan. Oj. Hej, ja, kolla, det var den roliga. Det var den roliga. Ja, så här. Men när man ska börja prova, ska man ta väl prova med vanlig sax. Det är ju lite, det är bättre att klippa med de andra, men det går ju att klippa med. Ja. Ja. Men det var ju bra med det där häftet, för då kan man ju slå upp och kolla då. Ja. Det behövs tuggleksaker. Ja. Och då är det bra, sa jag det till er om de här tuggbenen. Om de här tuggbenen som finns som är gjorda av hud och sådana saker. Ja, jag frågade om det, för jag hade läst att det inte var något bra överhuvudtaget, och du sa att det fastnar i pälsen. Ja, precis. Också, så det är mest opraktiskt. Annars är det väl inte, det är nog inte dåligt för dem att tugga på det, men det är opraktiskt. Ja. Och vanliga ben är ju bra. Så jag brukar hålla mig till det. Ja. Det finns några som inte kladdar så mycket, men det är svårt att veta vilka det är. Men det finns ju sådana lite mindre ben att köpa där på den här hunden, som de hade petat i någon fyllning med olika smaker. Ja, jag vet inte. Men det kan funka ändå. Ja, och blir han dålig magen kan man fylla ur den där. Ja. Ofta brukar de inte få ut så mycket. Ja, man vill komma hem. Vi har varit här i 10 minuter ungefär. Så det är mycket som är nytt och spännande. Fast han är ganska cool. Han är ganska lugn. Ja. Så vassa tänder. Ja. Så här. Aj! Ja. Jättebra bilder när han satt. Satt? Ja. Helt plötsligt så bara blev han jättelugn och satte sig. Han ska vara färdigt nu, jag tror. Kanske kan han bussa på honom lite igen.
vara så. Han tröttnar på baljan när jag hämtar kameran. Jag hoppar, det är färdig plaskat. Det är färdig plaskat. Hej! Hej! Jag tog en vägen. Nej, han verkar inte vara så intresserad av vattnet längre. Han blev helt tokig. Fris. Oj! Jag tror vi lade borsta honom, mamma. Kommer Bastis då. Hej Bastis! Var det blöt? Så han kommer bli en bra gille till hund, sådana hopp som han gjorde. Ja. Oj. Försvann han. Åh oh, nej, inte mina tagetes. Han är på aven så där snabbt. Han går undan. Jag vet inte vad han ska göra av alla blommor. Han är i farozonen. Vad är leksaken då? Ja, han har... Sebastian, kan du akta dig lite åt sidan? Ställ dig bredvid skottkärra. Sådär, ja. Skäller han lite uppmuntrande nu? Ja. Oj, nu är det slut på band. Eller snart kanske, 4 minuter står det. Kom och filma lite närmare så vi får se. Ja. Det var en schysst grävteknik. Sebastian, kan du akta lite på det? För nu får jag bara din rygg här. Jag gräver inte där för tärskumma. Nu ser du hur han gräver. Ja. Det här vill han, jag. Han hjälper ja, till ganska bra. Det går djupt. Oj, nu välter han. Här gräver jag, pappa. Det är koncentrerat. Ja. Nu försvinner han ner där. Tänk att jag har två så duktiga hjälpredare. Går det bra? Går det bra? Ja, han luckrar upp jorden lite. Ja. Sen går det att få loss. Ser man luckrar upp lite mer nu då. Ja, då. Han har förstått uppgiften. Det är jättebra. Det ja. Han går liksom in under rötterna där nu och han och gräver. Jag gräver också. Ja, du är jätteduktig. Ja, hjälper du till då? Men du skulle väl haft handskar eller något? Eller en spade?